blazing in the trees. Thank you.
To the dead.
last of the living, she's to arrive from Canada. Two men put away the darkness that appealed to me. I would have told her to stay, would have just laid it to rest. But the deeper she goes. Gravity.
Vi har Dan Englund på klaviatur och alla möjliga andra instrument. Och de flesta av er känner till Peter Wildoer.
Vi hade faktiskt velat komma in ändå och spela nästa låt, för det gillar vi att spela. Tack i alla fall. Tycker ni vi ska kalla upp sångaren från förbandet? Ja!
hans sångare kan följa. Christian! Stand with no roots. How can leaves be green?
ska ni ha.